Undrar om den här fläkten stör. Hallå på er och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Och den här gången är den faktiskt ny. Jag tänkte att vi ska ha en liten hederlig mukbang. Jag har lagat mat. Och nu kan visa er utan att jag spiller ut allting. Fokusera på maten då, där. Fan, fokusera på maten. Så. Vi har kokt råris med hönsbuljong och riven tomat. Vi har kyckling som jag stekt. Oh! Där hör jag på ut, eller såsen. Kyckling som jag stekt i salt, peppar, smör, honung, soja, chicken and steak, krydda. Och så har jag gjort en egen tomatsås. Som likväl kan vara en tomatsoppa, TBH. Det är liksom, man gör det på samma sätt typ. Det här blev riktigt bra. Den var lite varm nu. Jag tänker mest att vi bara ska göra en liten life update. Typ, så vad har hänt under den här perioden som jag har varit dålig på att uppdatera? Det var så kul, för när vi var på... Vart fan var vi? Undrar om det var typ Vi som älskar 90-talet. Eller Lollapalooza. Det var någon festival, vet jag. Och så var det någon som kom fram till mig och Felicia och bara så, åh, jag älskar er på YouTube. Och så frågade jag mig så bara, varför uppdaterar du inte? Du måste uppdatera mer. Och jag bara, förlåt, jag har semester. Och han bara, ja, det är klart. Men det är ju inte bara för att jag har haft semester. För jag har ju varit dålig på att uppdatera överlag. Men jag vet inte om det är någon av er som följer mig på Instagram. Någon lär ju göra det. Men jag har ju lagt upp väldigt mycket om att min dator har krånglat så himla mycket. Alltså det har varit, först, alltså nu vet jag att min kamera pajade. Nu filmar jag med min systemkamera. Men så här, min vloggkamera har ju, den, någonting har hänt. Så jag kan inte filma med skärmen uppfälld så här. Så att jag måste alltid filma med den neråt. Så när jag filmar mig själv har jag ingen aning om vad som syns om jag ens filmar. Eller hur ljuset är, eller ja. Så att tanken är att jag ska skaffa en ny vloggkamera. Men det som är så skönt då när jag filmar hemma, då kan jag använda den här systemkameran. För den har också lite vidvinkel på det här objektivet jag använder på den. Vad var jag skulle komma till? Jo, så att anledningen till att jag varit dålig på att uppdatera, det är för att 1. Min kamera paja. 2. Min dator har haft full på minnet. Alltså jag har ju jobbat med MacBook Air och jag har haft den över 10 år nu tror jag. Och den har jag jobbat med tunga program på. Alltså alla Adobe-programmen. Det var den jag använde när vi poddade med Big Brother-podden. Och satt och jobbade med Adobe Audition. Alltså när jag redigerar mina videos använder jag Adobe Premiere. När jag gör mina thumbnails eller Photoshop. Så att den här datorn, den har bara inbyggt 128 gig minne. Så jag har ju behövt typ varje gång jag ska redigera en ny video tömma typ hela datorn för att minnet blir fullt direkt. Eller att programmen kraschar för att det här virtuella minnet blir fullt. Så nu jävlar har jag köpt en ny dator. Och jag kan ju inte jättemycket om datorer. Så jag frågar min vän Sissi. Och bara, nu hjälper du mig att hitta den bästa datorn. För tanken är också att jag vill kunna spela mycket på datorn. För jag älskar ju att spela. En Asus. Kan jag visa. Och så här har vi en hardcore gaming dator. Det var så nice, jag köpte den på Elgiganten. Jag fick så himla bra hjälp av de som jobbade där, personalen. De ville verkligen liksom att jag skulle få det absolut bästa och det jag sökte efter. Och ja, tips. Elgiganten i Bromma Blocks. Jättetrevlig personal. Nu har jag en ny dator så nu kan jag redigera. Kamera tänker jag lösa sig. I värsta fall kan man ju filma med telefonen. Och det kan jag överföra nu till min dator utan att det blir fullt. För jag har ju en vlogg som jag filmade massor på telefonen. Och skulle redigera och lägga upp. Alltså jättemysig video där jag fixar och grejer hemma. Typ satt upp det här myggnätet som vi har i balkongen. När jag visar när jag planterar om mina plantor. Men den videon är också gammal nu. Alltså jag känner typ att jag är tråkig som lägger upp gamla videos. Men jag är glad att ni uppskattade min Gotlandsvlogg. Det var ändå många av er som kollade på den. Fast jag lade upp det på en fredag. Som är typ
det största brottet man kan göra på YouTube, det är att ladda upp på fredagar, för då är det ingen som kollar. Men jag tänker också så här, ladda upp på en fredag, så kommer folk ha hela helgen på sig att kolla. Vanligtvis brukar jag ha torsdagar som mina uppladdningsdagar. Men jag vet inte om jag bara ska ladda upp lite som jag vill. Eller om vi ska ha bestämda dagar som jag laddar upp på, som man vet när jag lägger upp. De rekommenderar ju att man ska ladda upp en video samma dag varje vecka. Så att ens tittare vet när de ska komma tillbaka till kanalen och tänker typ, ja, nu är det torsdag igen, nu borde det vara ett nytt avsnitt uppe på Saras YouTube-kanal. Men det är oftast då jag känner värsta pressen. Annars typ så här, har ni notiser? Oj, har ni notiser på YouTube? För jag har notiser på de jag prenumererar på. Så att jag får en notis på telefonen typ så, ja, nu har Lil Simsi eller nu har Felicia laddat upp en ny video. Eller Rebecca och Martin. Då vet jag att, du har en till video att kolla på. När jag har tid. Det är oftast det man tjatar om i slutet på varje video, när man säger liksom, gilla, dela, prenumerera. Nu säger man inte dela längre, men prenumerera och aktivera notiser. För att om, när folk gillar videon, då vet man att ah, det här var uppskattat, om någon inte orkar kommentera typ. Men sen också när man promenerar, prenumererar och aktiverar notiser, då är det liksom en garanti att man vet att okej, okay, nu kommer mina följare se att jag har laddat upp en ny video. Hur mår ni då? Jag mår bra. Det känns som att mitt liv börjar ordna upp sig typ. För som ni vet så jobbar jag, eller ni kanske inte vet, men det finns en annan YouTuber som inte lägger upp lika mycket längre, som heter Det var min dag, Jakob. Han har startat en firma som heter Jason Agency. Och han hjälper till att sälja samarbeten. Så han och jag har börjat jobba ihop nu. Så att nu slipper jag sitta och förhandla och mejla fram och tillbaka och komma överens om, alltså det här logistiken kring samarbeten tycker jag är jättejobbigt. Och det har liksom varit en del som har gjort att det har dödat min glöd typ. När man ska sitta och förhandla med företag och bara säga, jag förtjänar de här pengarna för den här publiceringen och det här jobbet. Då är det skönt att ha någon i ryggen som bara säger, det här ska hon ha, punkt. Och då blir det så himla mycket roligare att göra samarbeten. För att jag vet att jag alltid varit transparent med det, att jag vill alltid göra bra samarbeten som jag kan stå för. Och som jag liksom flera år senare ändå kan känna typ att såhär, ja, det där är ju någonting jag fortfarande använder. Och så jag menar, jag har jobbat med ändå rätt många varumärken. Och jag kan komma på ett där jag liksom, nej, det där kändes inte rätt. Men det var också precis när jag hade börjat med YouTube, och det var typ 2015. Och jag gjorde samarbete med Chiquelle, och min enda betalning var typ 5 eller 6 klädesplagg jag fick hem och var tvungen att göra en hel dedikerad haul video till. Och 2 av plaggen passade inte. Det ångrar jag grovt. Men jag hatar också Chiquelle till this day, så. Så att, ja. Jag tackar inte ja till allt. Utan det som jag känner är bra. Vad mer? Jo, jag gjorde en sån här frågelåda på Instagram. Och bara, vad för grejer vill ni att jag ska testa eller köpa för att se om det är reko? Och det kan ju vara allt ifrån typ testa och köpa från en hemsida för att se om den är legit, eller testa en primer eller foundation för att se om den verkligen är så bra som alla säger. Alltså vara lite kritisk, ärlig recension på grejer. Och jag fick en hel del bra förslag. Och det var väldigt, alltså nästan majoriteten av alla sa en hemsida som heter Temu. Och jag gick in och kollade, och det är typ som AliExpress eller Wish. Och det är ju, det är, alltså det är ju, det här är liksom farligt territorium.
Det är ju sån hemsida där man är såhär typ, vad är haken till att det är så himla billigt att handla därifrån? Men samtidigt, som jag sett en del på typ bloggbevakning, så finns det en del personer som typ startar ett varumärke, ska sälja typ smycken eller väskor eller håraccessoarer och säga att det är egen design, men de har köpt in det från typ AliExpress, Wish eller Temu och sätter bara sitt namn på det. Och då är det också såhär typ, ingen hade dömt mig om jag handlade från den personens varumärke för att de säger att det är deras egna. Men köper jag från hemsidan där de har liksom importerat ifrån, då är det illa. Sen ska man ju inte hetsa med köpkonsumtion överlag. Men väldigt många ville se om jag, väldigt många bad mig testa den hemsidan för att se om den är legit, för att många får upp reklam för den. Så nu har jag köpt grejer därifrån för att se om det är legit, se om alltså, det faktiskt får hem de sakerna du beställer, eller om det är scam. Jag tänker att jag behöver inte handla därifrån flera gånger, och jag behöver inte uppmuntra folk att handla därifrån. Jag vill bara säga det liksom, såhär, ja, det du köper, det är det du får, men var också kritisk till det liksom. Men det kommer komma en video längre fram, för jag har inte fått hem grejerna, för att det var en rätt lång leveranstid. Men ja, det är ett känsligt ämne. Men jag tror också typ att det är viktigt att prata om. Alltså man får vara jättekritisk till mig, hur jag tänker det, och det är helt okej så länge man har liksom en bra dialog, tycker jag i alla fall. Och jag tänker, om nu Temu är värsta scamsidan, då har jag gjort många en tjänst, så slipper de handla därifrån. För många säger till mig typ, ja men Cider, som jag har köpt kläder ifrån, det fick jag upp reklam för på Instagram och bara, är det här verkligen så bra som de säger? Och så beställer jag hem därifrån och så bara, ja, det är så bra som de säger. Och jag har köpt kläder därifrån igen. Och älskar samtliga plagg jag beställde hem. Och det jag tycker är jobbigt, det är typ såhär när man hittar en hemsida där de har så jävla bra storleksrepresentation. Men då ska man skammas för att det är fast fashion eller för att det är att man importerar från ett annat land, alltså så långt bort ifrån. Och det är så här, ja, men kläder vill jag ju ha. Alltså för att jag köper ju jättemycket second hand, men there's only so much I can find på en second hand affär. Det är svårt att köpa kläder när man är tjock, och man vill ju kunna känna sig snygg, och då vill man ju köpa snygga kläder. Och jag hittar inte alltid jättemycket snygga kläder på second hand. Jag hittar praktiska kläder, alltså jag hittar jättemycket så här underställ, fleecetröjor, skor, väskor. Men inte jättemycket typ om jag vill ha en party outfit. Eller typ om, typ snart ska jag gå på bröllop, och då är det countrytema. Och så här, jag har kollat på alltså säkert 8 olika second hand affärer för att hitta liksom någonting i country-temat som passar mig, och det enda jag hittade var ett par skor. Ja, då måste jag ju beställa hem någonting nytt. Tyvärr. Jag beställer när jag behöver. Och sen när jag inte använder saker mer, ja men då säljer jag det vidare second hand. Så att ingenting liksom slängs eller går till spillo. Nu är ju sommaren mot sluttampen, vilket är helt sjukt. Alltså vi är på mitten av augusti nu, och jag känner mig typ rånad på den här sommaren. Den kom och den gick. Nej, den kom och den regnade bort. Och det gör ju också typ att man blir... Jag känner liksom att så, även om jag och Eden gjort mycket den här sommaren, så känner jag inte typ att jag har haft semester. Jag känner att vi har varit och flängt och hälsat på våra familjer och... Ja, vi har tältat lite, men så här, jag hade bara känt att jag hade behövt typ en hel vecka där vi gjorde ingenting. Alltså typ åka på en all inclusive någonstans och bara ligga på en solstol och läsa böcker hela veckan och typ inte prata med varandra. Alltså jag har inte varit utomlands. Eller jo, vi var i London och kollade på Sam Smith i höstas, men jag har liksom inte varit på en utomlandsresa, semester, på sen typ 2018. Det är så sjukt. Det är ju bra för miljön, men tråkigt för mitt psyke. Annars då? Jag är lite blondare nu. Jag måste verkligen tvätta håret, så det är därför jag har en half updo. Jag har dränkt i torrschampo. Just det, det är en annan grej. Torrschampon. Jag har beställt ett nytt från Lyko. Och jag kollade recensioner och det sa att det skulle vara bästa torrschampo de någonsin har provat. So, we'll see. We'll see if it's the best dry shampoo ever. I don't know.
kollar ni på Sims-videos? För att jag spelar jättemycket Sims. Och jag tänker att jag ska försöka ta reda på hur man skärmfilmar på den här datorn. För att i så fall hade jag jättegärna filmat Sims-videos när jag spelar. Men frågan är typ så här, ska man starta en separat kanal och bara Saras Gaming? Men jag vet inte om jag kommer gamea så mycket. Kan man blanda alla ens videos på en och samma kanal? Eller ska man separera dem? För då kommer ju, alltså, jag gillar ju verkligen att spela. Och jag tycker det är mest kul att typ bygga hus. Jag är inte den bästa. Men jag skulle säga att jag är ganska bra på att bygga hus. Åh, det är så kul att spela Sims! Oh, nu vill jag spela bara för det. Ja, vill ni ha Sims-videos eller inte? Om jag kommer på hur jag kan filma min skärm och redigera ihop videos när jag spelar i Sims, hade ni velat se det. Och jag var så här nära på att köpa Hogwarts Legacy till min dator. Men alltså jag är rädd att om jag skaffar det spelet så kommer inte jag kunna sluta spela förrän jag har varvat hela spelet. Och det är alltså många timmar. Alltså det är några dygn man får sitta och spela då. Oj, oj, oj. Alltså, jag spelade tv-spel nu när vi var hemma hos Felicia och Alex. Alltså, jag kan ju liksom inte sluta spela. Jag har ett spelberoende när det kommer till alltså spelspel. Inte gambling. Eller när det kommer till pengar. Men alltså att sitta och spela. Alltså jag kan sitta hur länge som helst. Det var ju någon gång jag satt och spelade Sims 24 timmar i sträck. Eller nej, det var Bee Swarm. Ja, jag spelade jättemycket Roblox också. Alltså, åh herregud. Ja. Men alltså, spelvideos hade jag jättegärna börjat med. Speciellt nu när jag har en bra dator. Men frågan är om det är någonting som ni vill se. För finns det ingen efterfrågan så kanske inte värt att lägga upp. Men också, varför inte bara göra det? Jag tycker det är kul. Jag tycker det är kul, det är därför jag ska lägga upp det. Ja. Bra, då har vi bestämt det. Just det. Kom på att jag inte har nämnt det här med lägenhetsbytet. För förra året i september så började jag ju prata om att jag hade varit och kollat på en lägenhet som jag egentligen skulle byta till eller med. Problemet var att så här, vi skickade in alla papperna via lägenhetsbyte. Vi väntade ju typ 8 veckor. Och sen får vi svar, alltså den dagen det ska liksom bestämmas, så får vi svar att hon vi ville byta med har fått avslag. För att hon hade inte tillräckligt bra anledning. Så här, hon bor i en trea med en hyra på 11 000. Så, och hon bodde liksom långt ut på Lidingö. Och hon sa att hon ville komma närmare jobb, komma närmare familj och vänner och komma ner och hyra. Och hennes hyresvärd tyckte inte att det var tillräckligt bra anledning för att vilja byta lägenhet. Och då kände vi typ så här, ska vi göra en överklagan? Eller ska vi bara skita i det? För att en sån hyresvärd tycker jag känns lite osoft. Jag är rätt nöjd med den hyresvärden vi har nu. Och jag älskar området vi bor i nu. Jag vill, alltså egentligen vill inte jag flytta härifrån. Hade den här lägenheten bara varit större så hade jag kunnat bo här. Alltså resten av mitt liv, jag skojar inte. Jag älskar, älskar, älskar det här området. Vi är nära till tunnelbana, vi är nära till affär, vi har gratis parkering på gatan, vi är nära till vatten, vi är nära till skog. Vi har fantastisk utsikt här från lägenheten. Jag bara önskar att det var större. Det är det enda problemet. Så vi kollar ju typ så här ifall det finns folk som bor i det här området med större lägenheter som vi byter. Men de flesta som bor här vill ju komma närmare stan, för vi bor ju en bit utanför stan. Men jag tycker typ om det. Och jag vill bara bo kvar här. Jag älskar att bo här. Vi bor nära skola och förskola. Så den dagen vi vill skaffa barn, då vet vi liksom att vi bor i ett tryggt och bra område. Med bra skola och... Oh. Ja, nej, så att lägenhetsbytet som vi pratade om och själva flytten, den blev inte av. Så vi sket i det. För att vi vill inte ha den hyresvärden och... Vi orkade liksom inte göra en överklagan. För allt det här hände ju också precis innan Eden skulle vara med i Mello. Så vi bara, alltså vi kommer inte hinna flytta innan. Och direkt efter Mello fyllde jag år. Så vi var såhär, okej, då kommer det inte hända förrän april. Och då hade vi lite, liksom lite tappat glöden. Så vi sket i det. Så att nu är vi inne på bostadsförmedlingen och kollar lägenheter som läggs ut här i vårt område. Och
Vi är inte medlemmar på lägenhetsbyte längre för att det kostar så himla mycket. Alltså det kostar typ 500 spänn i månaden om vi är på lägenhetsbyte.se. Det är ett rån! It's so rude. Jag förstår inte varför det är så dyrt. Det är jätteotrevligt. Ja. Så det var det med flytten. Det blev inte av. Och vi har lagt det lite på is. Eller så här, vi kollar lite grann ibland. Men vi vill hemskt, hemskt, hemskt gärna bo kvar i det här området. Det optimala hade ju varit om det var någon som var ensam. Som bodde i en lägenhet som någon var så här, den här är lite för stor eller det är lite för dyr hyra. Jag kan tänka mig att bo kvar här men jag vill komma ner lite hyra. Sen är det inte jättesvårt att ta reda på var vi bor. Men jag vill liksom inte säga öppet vart vi bor. Men oh, om det är någon här som kollar som vet någon som vet någonting. Som får ta reda på vart vi bor och kolla ifall. Nej, kolla inte upp vart vi bor. Det är obehagligt. Men ja. Gröna linjen västerut om man säger så då. Är det någon som vill byta en två eller tre mot en etta med världens finaste utsikt och bra hyra och morgonsol och ett jättebra förråd? Se till. Är det någonting mer? Just det. Jag älskar er som säger grattis till 100 000 prenumeranter. Jag har haft 100 000 prenumeranter sedan 2016. Men det är bara att det aldrig tickar uppåt. Alltså jag kommer upp i typ 101 000. Och sen går det ner. Och så går det upp och så går det ner. Så att jag har liksom varit på stadiga 100 000 i typ 6 eller 7 år nu. Men det går liksom inte uppåt och det går inte neråt heller. Jag bara är på den siffran. Sen tror jag verkligen, alltså det är ju inte lika många som kollar på det. Det är jättemånga som är liksom spökprenumeranter som inte har inaktiverade konton eller som inte kollar på mig längre. Och det är helt okej. Men det är jättegulligt ni som säger grattis till 100 000 prenumeranter. Tack! Det uppskattas att ni lägger märke till det. Det är fint. Så tack! Ja, vad mer har hänt? Ja, Eden hamnade på sjukhuset förra veckan. Men börjar bli bättre nu. Jag tänker att jag ska prata mer om det i en annan video. För att nu börjar den här videon bli jättelång. Och jag har ätit klart sedan länge. Och när man ätit klart, då är ju mukbangen slut. Så att jag lämnar en liten cliffhanger där. Så får ni kolla på den nästa video. Tack för att ni kollar på den här videon hörni. Och tack för att ni fortsätter kolla fastän jag är så himla dålig på att uppdatera. Men jag orkar inte be om ursäkt. Tack bara för att ni hänger på. Och är här och myser. Jag tycker om er så mycket. Glöm inte bort och jag behöver inte gilla videon. Men prenumerera gärna om du är ny på kanalen. Och aktivera notiser så att ni ser när jag laddar upp nästa video. Det hjälper mig jättemycket och då ser ni också när jag laddat upp en ny video. Tack för det hörni. I love you. Bye.